Oskar! Ja! Nu är vi här igen. Det är en ny dag på det underbara Elise Farm och det är nya förutsättningar. Jag står här med en rosa klubba och en blå. Ja. Och idag så ska vi fortsätta lite på det här temat som vi har gjort nu under sommaren. Där vi pratar om att kanske, vad ska man säga, den ena modellen kanske ska ersätta den andra. Ja. Beroende på vem man är och vad man behöver och så vidare. Ja, och hur man ser ut och hur man luktar. Ett avsnitt där vi testade till exempel Fairway 9 mot Järn 4 för min del. Ja, och vi har testat Fairway 7 kontra Järn 2. Ja, och lite hybrid inomhus. Ja. Och nu ska jag fortsätta på det spåret idag. Och idag så ska vi prata om vad då? Vi ska prata lågloftad hybrid kontra träfem. För det är ju dumt kanske att ha båda de här i vägen. Ja, i alla fall samtidigt. Ja. Så vad är det vi har med oss? Vi har din Old But Trusty Cobra King Tech. Den är 19 grader. Yes. Spelas så pass lång ungefär. Ja. Så. Sen har vi min träfemma. Ja. 18 grader. Väldigt, väldigt kort. Ja. Byggd som en träsjua men träfemloft. Ja. Så ska vi se lite här. Vi tänker oss kanske... Träsju är ju så jäkla bra för så många. Men för vissa som typ dig och mig som slår väldigt högt så kanske det går för högt. En hybrid bättre då. Eller för mig som inte slår så högt och du som slår ganska högt. Och någonstans så har vi ju märkt också, vi har pratat mycket om, nu kanske vi pratar till de som svingar klubban lite snabbare. Yes. Men just att hybrider är en klubba som är kanske lite så kontrollerad i många fall. Ja, det får vi se. Ja, men det är min känsla. Ja, jag har ju den hybriden, den är inte ofta i vägen. Det ska jag säga. Jag har inte sett dig spela den. Nej. Den är fin. Ja, men den är jättefin. Men den är där och jag har den oftast i bilen, men jag får lägga ur den och sådär ibland. Frågan är egentligen, vilket ska man ha och vem ska ha vad och varför? Ja, det ska vi testa lite idag. Jag är extremt exalterad på att se dig slå med känguruskinsgrepp. Ja, det kan vi prata om sen när vi kommer dit. Ja. Och jag tänker att vi båda ska slå lite idag. Kul! För att jag tror att vi gynnas av olika kanske? Ja, men kan vara så. Och vi kanske ändå kan se lite skillnader däremellan. För du svingar lite snabbare än mig. Framförallt slår du bollen väldigt mycket högre än mig. Ja. Så jag tänker att vi får se vad vi kan hitta ut beroende på. Känner du att du identifierar dig som mig så tycker jag synd om dig. Det vill nog ingen göra. Man vill nog vara som Oskar istället. Lång, prydlig, ståtlig, välansad och ganska charmig faktiskt. Välansad säger han nyrakare här bredvid. Jajamän! Ja. Så att vi ska prova hybrid och Fairway 5 idag i alla fall. Okej, jag börjar att slå hybrid. Ja. Detta är faktiskt min hybrid Ja, som jag har. Det vi har konstaterat. Det är en Cobra King Tech 2023 tror jag den kom. Ja. Ett Accra TZ6 85X sitter den. Det är designat. Lite äldre varianter, den lagrad på ekfat eller? Nej, vi jobbar inte så. Det är faktiskt blandning mellan asp och sån här björkris. Är det. Ja. Men jag börjar slå något slag eller 3. Ja, och de värdena vi kommer kolla på här, det är landningsvinkel, alltså descent angle för er som tittar på värdena. Carry, peak height och sidled faktiskt också. Jag skulle kunna bli sån teckenspråkstolk för golf. Vad var det vi pratade om innan? Du må hoppa högt, men hur brett hoppar du? Det är det vi ska kolla på. Lasse Brandeby. Det roliga är att jag har den här. För mig har en sån här klubba varit typ från 10. Ja. För att den går lite lägre och hit och dit och hej på det. Det var lite läskigt att stå här faktiskt, men det ska nog gå bra. Det gick ju jättebra. Den är 2,04 lång, 30 meter hög, 10 meter sidled och 43 landningsvinkel. Det var inte 10 meter sidled. Nej, men det blåser ju också om det. Den var spikrak. Och vi står och slår på Pro VTX-bollar. Vi har ju pratat om det förut. Ja. Ja, en liten tunnis. 187 carry, 40 landningsvinkel, så lite annorlunda där. Ja. Ska vi ha en till eller? Ja, men en till får du ta. Den tog vi bra. Mycket bra. Mycket bra. 207 carry, 36,9 landningsvinkel. Curve 1 meter. Bra jobbat. Bra. Då får du en ny klubba. Min snuttefilt. Min älskling. Nu, precis. Du får stå med min och jag får stå med din. Japp.
Det var ju det här med greppet då som Oskar berättade. Han kör ju TGM-grepp, The Gripmaster, känguruskinn, direkt importerad från kängurulandet. Down south. Är det där man böjer bananerna? Vad heter landet? Kanske inte. Okej, så då har vi alltså samma loft som på den. Yes. Lite längre klubba. Ja, något. Det var någon halv tum eller sådär. Men annars så ska ju detta vara ungefär samma skit. Ja. Fast två helt olika grejer. Yes box. Min är årgång årets dock. Vad är det för huvud? Är det triple dime? Nej. Ja, Elite triple dime. Ja, det är det. Därför den såg så arg ut. Var inget bra. Fast den kändes bra. Ja, 32 i landningsvinkel, 2,18 carry. Och du har ju också ett skaft i den här som faktiskt har gått ur tiden. Ja, det har jag. Ny klubba, ny gammalt skaft. Ja. Ett Tor AD VR 80X. Yes. Ja, 209 carry, 37 landsvinkel. Jag tycker inte du behöver slå mig, det är ganska tydligt. Ja. Så här är ju en träfemma som är byggd för att gå på ett visst sätt. Alltså lite lägre än en trä 7 egentligen. Ja. Om man jämför det här med hybriden, du slår den här betydligt mycket längre. Ja. Men du har ingen nytta av den. Nej, jag måste faktiskt säga att jag är lite besviken. Ja, det köper jag. Jag med faktiskt. Jag trodde du skulle gå hem en sån. Ja, jag är besviken på dig. För att du inte har byggt en bättre klubba åt dig själv som passar mig. Ja, exakt. Men nu har du inte det med... Ja, det här är absolut en sätt att jag hade kunnat spela. Ja. Så sätt. Men som vad? Vad ska du ha den till? Nej, men den passar inte någonstans till mig. Alltså, det här skaftet hade du kunnat ha. Absolut. Ett sånt här huvud hade du kunnat ha. Främst absolut. Greppet. Ja, det är väl det jag hade bytt ut det första. Egentligen. Alltså jag märkte det. Jag försökte göra en sån här cool twirl. Men det gick inte. Nej. Och så har jag fördärvat en handske på det också. Helt kolsvart. Men det är inte det vi ska prata om. Nej. Vad mer kan vi dra för slutsatser då? Mina slag här nu. Vi har ju stått lite innan också bara för att stämma av lite siffror så vi vet ju lite grann vart vi landar. Det är för din del så landar vi ju här. Ja. Betydligt mycket bättre klubbar. Sen är det ju inte rätt distans. Det får vi ju se vilken distans vi vill ha i bagen. Jag skulle ju hellre sätta en trä 7 än den här till dig kanske. Ja. Och det är ju faktiskt det jag har också. Kort och gott, sen trä 7 och sen kanske en trä 4. Någonting som går lite längre än den där men ändå går lågt liksom. Jag hade ju hoppats att jag skulle få upp denna mycket högre i luften. Ja. Men de gick ju ungefär samma, någonstans runt 30-strecket där någonstans va? Ja, den här är 23. Ja, det var den sista var ute på den. Ja, men nej, det här var inte alls bra. 21 var den innan och den tidigare var 24. Ja. Men den andra var lite, hade väl lite upp mot 30? Ja, 30 var den. Hybriden va? Ja. Men jag tänker så här, då har vi lite koll på hur hybrid versus träfemma funkar för mig. Yes. Jag tänker att du ska få chansen att visa vad du går för. Tack! Okej Oskar. Ja! Vi konstaterar ju att jag bör nog behålla min hybrid. Yes. Just i det här scenariot. Ja. Nu ska vi se hur jag mår. Hur du mår och hur du står dig. Du har väl ingen hybrid i din bag va? Hej! Jag har nog aldrig sett dig hålla typ en hybrid. Jag hade en jäkligt bra hybrid en gång. Titleist 910H 21 grader. Så jag har slått Jims lite grann på jobbet. Han har ju 910. Alltså. Just den tån, den kutten på tån är så satans god. Det är nog enda chansen att stoppa en hybrid i min bag faktiskt. Ja. Men nu har vi inte den, utan nu har vi den här istället. Får vi se lite vad... Ja, slå bara. Jag slår bara. Slå bara. Jag kollar på lite siffror och du slår. Det är en jädra skillnad från mig. Kan man säga. På vilket sätt? Jag tycker bara att den går högre. Men du har en peak height på 28,8. Så nära 30. Carry 192. Landningsvinkel på 44. Lite lågt faktiskt. Ja, faktiskt. Jag tyckte det upplevdes nog lite högre. Men det kan vara att den ställer sig lite i vinden också. Ja. Så du är så bra på att spela golf på ranch? Ja, på ranchen ja. Ja, du är grym ranchspelare. Ja, faktiskt. 198 carry, 28,6, 43,5 i landningsvinkel. Mer eller mindre identiska siffror. Vackra golfslag. Den var faktiskt bättre. Ja, peak height 34. Ja, den gillade jag med. Vi är uppe på den. Vi har carry på 200.
Och vi kommer ner på 46 landningsvinkel. Ja. Så den sista var jag tyckte alla var väldigt bra, men den sista var väl så som du skulle vilja se någonting flyga. Ja. Kan jag tänka mig när vi pratar 18, 19, 20 loft. Ja, jag har nog en tes på vad jag vill här. Men vi ser. Vi ser. Du ska få slå din egen klubba. Det med det äckliga greppet. Ja, tack. Så nu är det alltså Oskars egna träfemma han slår här. Det här är en klubba jag gillar. Alltså. Seglar högt och fint. Peak height på 35. Carry 202. Och du har ganska mycket spin. 7 grader i landningsvinkel. Ja. Skickar vi upp lite mer. 37 i höjd. 206 carry, 48. Yes. Landningsvinkel. Ja. Tryckte du på lite mer? Jag fick tag i den bättre, men den var lite mer vänster. Drog på lite, du ökar 15 meter carry upp till 215. 36 i peak height, 47 i vinkel, landningsvinkel. Kollar man på det hårt så du skulle nog kunna spela båda dessa klubborna om vi pratar samma längd. Ja. Men vi ökar peak height och vi ökar markant framförallt när vi kommer till landningsvinkel. Det jag känner med de här två, den kanske kommer ut lite mer konsekvent. På grund av att jag har lite mer fart och behöver det låga dynamiska loftet. Jag har lite svårt att kontrollera dynamiska loftet på den här. Ja. Men med det sagt, nu slår jag ju 3 slag och jag har knappt värmt upp här innan. Men när jag du slog ju 2 hinkar där för en kvart sedan. Nej, men när jag kontrollerar dynamiska loftet på den här så går den väsentligt mycket längre än hybriden. Ja. Så då fyller den lite annat syfte. Men om man översätter det till de som sitter och tittar på det här så tycker jag att någon med mycket fart kanske kontrollerar det dynamiska loftet lite lättare med någonting som är lite kortare, lite mindre huvud. Gör det lite tydligt för de som sitter där hemma och tittar. Aha. Vad menar du när du säger kontrollera det dynamiska loftet? Att slå med samma fönster hela tiden. Vi ska träffa bollen i samma fönster hela tiden. Ja. Det faktiska loftet vi kommer in med, om det nu är 20 grader eller om det är 15. För min del lättare att kontrollera det med en hybrid. Ja. Att få 15 varje gång. Snarare än att den blir längre och jag kanske skopar den lite och plockar upp den. Sen kan man också se det så här. Okej, ur träningssammanhang här nu då. Vad vill vi ha? Om vi har mycket höjd från början. Jag som har lite problem att komma in den här vägen. Om jag då får någonting som går ordentligt högt så kanske det successivt får mig att ta ner flykten. Ja. Så kan man också se på det. Men de som sitter hemma nu och tänker, ska jag ha kvar min hybrid eller ska jag kolla på en fairway femma? Ja. Eller så här, när vi pratar om de här två mot varandra. Hur kan man kanske tänka själv? Hur skulle du guida dem om någon ringer till dig och säger, hej du fan jag har en hybrid, den går ganska bra men jag kanske vill ha en fairwayklubba eller tvärtom. Jag skulle säga så här. Använder du den här klubban mycket från tee och har mycket fart så skulle jag hellre sätta en hybrid, för att där har vi olika bollflykter vi kan skapa. Alltså kontrollera dynamiska loftet i det fallet att vi kan trycka iväg en låg, vi kan slå en hög, vi kan forma bollen lite mer. Slår vi den mycket in på par 5 och vill bara träffa någonting som träffar green, träff 5. Ja. Så för min del så kanske det är större betydelse att ha en av varje och välja utefter vart jag spelar någonstans än vad det har för din del. För din del är det mer bara stoppa i den där jäkeln och må bra liksom. Ja. Så att jag tyckte du sa det ganska bra där. Kanske lite beroende på, alltså för att det är ju någonting som jag tror man kan, de flesta kanske upplever just att med en hybrid, framförallt de här kanske lite mer, jag ska inte kalla det för torhybriderna, men dagens hybrider har nästan blivit mindre och mindre för att efterlikna just att ska kunna shapea bollen lite mer som en järnklubba. Ja. Den här jag kan slå en lägre drå med den om jag vill. Ja. Jag har svårt att slå en låg drå med en träfemma med min nivå. Ja. Och jag är en helt vanlig glad halvfet golfare liksom. Man kanske ska se bagen lite mer som en verktygslåda. Att även om vi har en verktygslåda fullproppad med grejer, så om du ska skruva upp en tavla på väggen så bara, men fasen det ligger en såg här i.
Den behöver jag inte nu. Nej, bagen ska ju funka på samma sätt. Vi ska ju välja rätt verktyg till rätt. Är han inte pedagog? Eller hur? Så säg. Ha? Men sist jag pratade om verktyg så fick jag rätt bra med skit i kommentarerna, så jag kanske ska vara tyst. Ja, det var då när vi pratade om DeWalt-skruvdragare, tror jag. Nu har inte det med saken att göra. Men som sagt, är det något mer du vill tillägga kring hybrid fairway-tänket? Jag tror att det är jäkligt viktigt att man har en uppfattning om sitt eget spel och vad är jag i behov av när vi kommer på en fitting. Att så här, när jag ställer frågan till min kund framför mig att okej, vad är det du söker? Ta en tydlig bild på vad är det jag söker. Sen kan jag hjälpa till på traven och hitta någonting som vi kanske behöver. Men många gånger så det här slaget saknar jag. Bra, då bygger vi en klubba som ska funka för den typen av bollflykt. Ja. Snarare än att jag söker någonting i den här längden. Ja, jo, absolut, men hur? Ja. Så skulle jag säga. Så skulle du säga. Och jag vill någonstans, jag skulle behöva runda av för att göra det väldigt enkelt. Att behöver du en klubba, du kanske svingar på lite hårdare än de flesta. Eller det gäller för alla, skulle jag vilja säga. Men behöver du en klubba som är lite mer formbar från tid, det kanske blåser lite som här idag, då kanske hybrid är det du ska kolla på. Är det en spelare som behöver en klubba, okej, jag behöver få mer höjd, mer landningsvinkel för att kanske komma in på lite längre hål, längre par femmor eller jättelånga par fyror för den delen också. Ja. Då kanske du ska kolla på en fairway 5 i det här fallet då. Är vi nöjda så? Jag är jättenöjd. Då är vi så. Så vi säger tack och adjöken för idag helt enkelt. Vi ses nästa vecka igen. Ha det så gott!